Tjenare. Idag ska vi göra lite napoleonsk pizza, fast på mitt vis. Lite annorlunda. Det är inte riktigt exakt enligt det riktiga grundreceptet. Men vi gör det på mitt vis. Jag har gjort det här en gång förut, för några månader sedan. Finns en länk på det där. Sen kommer jag även klippa ur här ur filmen idag. Jag har gjort degen och alltihopa sånt där. Det kommer jag klippa ut och lägga som en separat film och även för såsen sen. För det är många frågor på det. Så finns det, så kan man hänvisa dit. Det är mycket lättare än att folk ska behöva se hela filmen. Så det kommer att splittas upp den här filmen sen. Superbra. Då börjar vi med tända ugnen. Och sen kan jag börja plocka fram lite grejer medan den ska bli varm då liksom, så. Så kör vi igång med det här. Tar en sån här brassticka. Två sådana. Lägger jag i botten. Det är lite halt här med för att... Det har ju snöat som vanligt här. Så. Och sen tar jag den här. Nu ska vi ha spjällen fullt öppna, för nu ska vi ha maximal värme i ugnen idag. Det verkar ta sig. Så medan ugnen där tar sig nu då, va, så plockar jag fram lite grejer, så syns vi om 5 minuter igen. Sådär, nu har det gått en kvart 20 minuter. Får be om ursäkt för jag har fått ett sånt motljus, för solen ligger så lågt mot vad jag brukar göra här. Satt på ett ND-filter, men får hoppas att det hjälper, men ja, det kanske blir lite hejk och bejk, men vi får se. Så här ser degen ut nu i alla fall. Ah, fantastiskt fin. Och det kommer ju en länk här som ni kan titta på här, hur jag gjorde degen.
då ska vi börja baka. Och då är vi ju här nu då, när ni har sett degen där. Nu ska vi börja baka ut pizzorna då. Oj, oj, oj. Där har vi en schysst flame. Jag måste bara visa den för er. Så. Då börjar vi. Då slänger vi lite mjöl på degarna här. Och så på bordet där vi ska baka har vi. Och vi kör ett durumvetemjöl. Durummjöl när man ska ha ur, när man bakar ur pizzorna. Så. För det är lite konigt, så då rullar det mycket bättre på dem. Det gör vi här. Där är vi lite försiktiga ute i kanten då, så vi inte förstör kanten, för den ska bulla upp fint. Crossed, som de säger utomlands. Vi säger kant. Så, och så kan man ju låta gravitationen göra lite också. Sätter vi mjölet åt sidan. Vi ska se här. Jag skulle ha köpt mig en ny spade med, men det blev aldrig av. Så den duger ju den storleken då. Jag har ju köpt större ugn än vad jag hade innan, och då behöver jag ju ha så jag kan göra större pizzor. Då tar vi såsen då. Och det kommer ju en liten länk.
Så där. Det var enkelt att göra sås. Det är faktiskt väldigt enkelt. Nu har jag ju, som ni såg i slutet på texten, twistat till den lite. Jag har lite vitlök och jag har lite oregano i. Det är inte originalreceptet. Så behöver ingen kommentera det. Då har jag redan gjort det. Och det ska vara Samansarno-tomater. Det går bra med vilka krossade som helst. Eller hela så. Så krossar man dem själv. Det är inte så noga. Huvudsaken är att man blir nöjd själv. Man måste ju inte göra som det riktiga originalreceptet. Och så ska man ha lite parmesano reggiano på. Lite grann bara. Så. Och sen brukar jag lägga på. Då ska vi nog göra en pizza till mig först här då. Jag brukar ju vilja ha pepperonikorv på. Det tycker jag är fantastiskt gott. Det sa jag nog i den förra filmen med. Men det är min favoritkorv. Den kan jag äta 70 gånger i veckan. Utan problem. Jag har lite problem här bara för att den här termometern som ingår här till pizzaugnen, den vill inte riktigt visa temperaturen där. Sist när jag gjorde pastagratäng, då funkade den. Men idag funkar den inte igen. Det är märkligt. Då ringlar vi lite olivolja. Jag har ingen sån där fin kanna, utan jag tar så här. Det går bra det med. Så. Och sen tar vi mozzarella. En näve. Cirka 100 gram ungefär per pizza. Säger experterna. Och sen ska ju pizzan gå då. Tills mozzarellan börjar bubbla sig. Då är pizzan klar. Så nu vet jag inte riktigt om vi har uppe den i temperatur riktigt här. Men jag tror det. Då ska man egentligen lägga i ett vetre. Strax innan man ska i pizzan. Så den hinner tända sig. Så vi får igång flamman så den stukar över så igen. Jag kan lägga på några mozzarellablad. Nej, basilikablad också. Det kan man lägga efteråt också. Och sen har vi ju några i såsen med. Men bara för vi hade lite tid över. Skälken äter man upp. Så ingenting går till spillo. Oj då. Det låter som ett jaktplan, typ Viggen. Ja. Det är ju fruktansvärt det som händer i världen. Jag tänker inte stå och prata om det här, för jag tänker inte ha en politisk kanal. Men bara så ni vet att jag är inte för det som händer. Så, då har vi fått igång flamman igen då. Tar vi lite mjöl ner på spaden där. Se. Rullar den så fint. Då behöver man inte vara orolig. Rullar den inte. Ta bort. På med mer mjöl. Och få den att rulla på spaden. Annars får ni aldrig ur den i ugnen. Närbild. Så har vi en sån vändspade då. Vi
ser vi här. Hur den kommer upp på sidan där nu. Ugnen är inte riktigt varm, den kunde varit lite varmare. Ja, det är så fantastiskt det här med att kunna göra pizzor hemma på det här viset. Ni som inte har de möjligheterna, försök att skaffa det. Det är inget krav, men ni kommer aldrig ångra det. Det blir så fantastiskt goda pizzor. Det går inte att beskriva i ord. Ser man här med. Den är fin under med. Och det börjar bubbla i den där nu. Några sekunder till, sen är den klar. Oj. Oj, oj, oj. Titta på den. Jag lyckades stänga av den, den funkar inte där ändå. Så. Då får vi ju provsmaka den här rackaren också. Oj, oj, oj. Ser fantastiskt ut. Mm. Mm. Underbart. Kanterna vill inte fluffa upp riktigt som jag ville. Ska jag gå in med den till familjen, så gör vi en pizza till. Gör vi så här. Slänger vi ett nytt vedträ, det gör man alltid när man startar nästa pizza. Så hinner den få igång sig. Så. Tar vi lite mer mjöl till bordet. Vi har en deg. Så. Snyggar vi till den lite så. Trycker vi ut lite. Så vänder vi. Skaka av lite mjöl. Ska vi låta gravitationen göra sitt lite med. Så. Så måttar vi. Funkar. Funkar jättebra. Den här gången så kör vi lite tomatsås. En. Två. Cirka 3 matskedar. En skvätt till där, så. Lite parmesano, reggiano. Och så gillar ju de där inne. Gillar ju med skinka på då. Då får vi ju tillgodose deras
deras krav så att säga. Ska vi lite skinka på den här pizzan? Ja. Sådär. Så kör vi lite ost. Mozzarella då. Ja, färsk mozzarella. Och även här ett par droppar olivolja då. Det är mycket så nere runt Medelhavet där. Där ska det vara mycket olivolja till allting. Den är gott förvisso. Kollar vi, den glider. Öppnar vi. In med den. Man har en inskickningsspade, sen har man en vändspade. Den tar man ju även ut med. Det brinner fint nu. Oj, där har jag hamnat en ostbit fel. Den tar jag. Så det är ju perfekt, man kan gå och småäta lite här. Det är underbart. Det är nyttigt med basilika. Första kvartsvarvet där. Vänder den tre gånger liksom. Jag synner termometern där. Jag får skaffa en sån. Man skjuter istället så man ser. Shit. Det gick lite för länge. Man får vara med. Kan inte stå och slö. Försöker man lägga den ungefär på samma ställe på stenen så att inte stenen är varmare i ytterkant eller så att det bränner på där. Easy går det till. Aj, den här fick lite kanter. Inte riktigt lika snygg. Vänder den så. Ja, den blev lite för svart i kanterna där. Men den pluffar upp väldigt fint. Så att det börjar bli bra temperatur i ugnen. Kör vi en till. Ska jag bara gå in med den. Så. Kör vi en till då. Ut med mjölet. Med degen. Se om vi kan klara oss utan att bränna den då.
tar vi lite... Då, så sätter det ju. Och så kör vi parmesan och reggiano. Där. Och så gör vi korv igen då. Här glömmer jag lite paprika här på den här med korven också. Det är gott. Det hade jag nog köpt förresten fast jag har glömt att ta fram det. Så, och så kör vi lite mozzarella. Man riva isär om man har fått någon bit lite större än de andra, så de har ungefär samma tid på sig att smälta. Lite olja. Hoppar upp fint i kanterna. Hoppas att det inte bränner den nu då. Vänder en gång till. Perfekt under. Så finns det ett knep till man kan göra. Så, och så lyfter man upp den här. Så får man upp den i flamman. Tycker den får några sekunder till. Sen får den vara bra. Lägger i lite här till nästa pizza. Jag går in med den här bara. Ja, den här var snygg. Så, det var allt för idag. Då har vi ätit lite pizza. Alla nöjda och glada här inne.
Ja, gillar ni det ni har sett så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen eller en tumme upp. Ha det bra så länge så syns vi i nästa film. Hej, hej!